I'm back. Hejsan på er tillsammans. Jag är tillbaka och jag är så himla lycklig att få stå framför kameran igen. Det känns som jag har saknat den så mycket och jag har saknat det så mycket. För er som undrar varför jag inte kommit ut någon video är på grund av min dator vart sönder. Men nu har jag precis hämtat den här. Jag skulle vilja tacka för alla nya prenumeranter. Det är helt sjukt, jag förstår inte vart ni kommer ifrån. Så tack så jättemycket för alla nya prenumeranter och vi är snart 10 000 på kanalen. Det är helt sjukt. Jag är så himla glad för alla som har börjat prenumerera. Jag skulle vilja önska er ett gott nytt år, för jag har tyvärr inte kunnat lagt ut någon video och önskat er det tidigare. På grund av att jag inte kunnat lagt ut någon på grund av min dator vart sönder. Men nu är den lagad. Jag satt och bara höll på med datan så bara dog den, alltså den bara slocknade. Alltså jag vill inte tro mina ögon. Jag var så jävla arg. Alltså det var helt sjukt. Så jag åkte till Apple butik och lämnade in den. Och de sa 1-2 veckors leveranstid. Tänkte jag. Men ja, nu har jag den och vi är snart 10 000 människor på kanalen. Vilket är, alltså det är helt ofattbart. Jag förstår inte vart alla kommer ifrån. Alltså det är helt sjukt. Jag började liksom i juli och ja, nu är vi 10 000. Det är, jag förstår inte. Och tack till alla nya som har kommit in här och prenumererar. Och om du inte prenumererar så gör jättegärna det. Och då gör du min dag, ska du veta. Ja, det ska du veta. Det är jättemånga som hade undrat vart, alltså vart jag tog vägen. Om jag hade dött eller något. Men nej, jag lever. I'm here. Jag är så himla taggad på det nya året 2016. Alltså det kommer bli så jävla bra. Alltså under 2015, det var liksom, alltså det var ett grymt år. Jag lärde känna så många nya människor. Jag gick med Splay, jag började med YouTube. Jag gjorde det jag gjorde. Är ni taggade inför 2016? Är ni inte? Varför inte? Jo, ni är taggade. Alltså när min dator gick sönder, jag trodde det var ett skämt, seriöst. Jag bara nej, det här får inte hända, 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 det här får inte hända. Aj, baby. Och jag hoppas att ni har haft en jättebra jul, haft ett bra nytt år, eller vad säger man? Haft ett bra nyår, så säger man, precis. Och nu under nyåret, det kommer komma collabs med andra YouTubers. Det kommer komma videos som ni aldrig sett förut på min kanal. Ja, det kommer hända jävligt mycket. Och just det, jag har en fråga, en sista fråga här. Skulle ni vilja att jag börjar vlogga? Alltså vlogga under typ olika event, när jag gör något speciellt någon dag. Eller ja, så får ni jättegärna den här videon tummen upp, så vet jag om ni vill att jag ska börja vlogga eller något sånt där. Det här var mer en sån här infovideo eller vad som, varför jag har varit borta och sådär. Men jag lovar er att snart kommer det komma helt sjuka videos som är på gång. Och ja, hoppas ni är taggade på dem. Om ni är taggade på det nya året och på mina nya videos som kommer ut snart, så får ni gärna ner den här videon en tumme upp. Och glöm inte heller att följa med mina sociala medier som finns länkade i beskrivningen. Jag älskar er och tack så mycket för 10 000 prenumeranter snart. Så får ni ha det bäst. Hej då. Tjo. Ja, det är jag. Ola, vad fan. Det är tisdag, vad fan. Kom igen nu, vad fan. Nu kör vi.